Trafikverket varnar nu för fortsatt halt väglag, framförallt i Halland och på Gotland. Det kraftiga snöfallet i södra och mellersta Sverige har lett till flera olyckor och avåkningar under natten och morgonen. Ingen har dock skadats allvarligt. Utanför Halmstad har två personbilar frontalkrockat nu på morgonen. Madeleine Westin har vi med oss nu, vår meteorolog. Hur halt är det på vägarna just nu? Det är fortfarande väldigt halt. Det nederbördsområde som igår låg in över både Götaland och Svealand, det har nu dragit vidare bort mot Baltikum. Och bakom det så är det fortfarande minusgrader på flera håll och det är frosthalka i stora delar av både Götaland och Svealand, kan säga upp till Hudiksvall och en linje bort mot Malung. Och i delar av Halland och Gotland så är det nu under tidiga morgonen ishalka också. Så extremt halt under morgontimmarna, Gotland, Halland, men i övrigt så är det halt under stora delar av dagen. Och hur länge till får vi räkna med halka? Jag tror att vi får räkna med att det kan vara halt nu både idag och den kommande natten också. Kanske många som har valt att åka idag istället för igår, men det är vinterväglag, det ska man komma ihåg.